kolla. Ooh. It's the message in the song that makes you rock on. Some people go to places where they don't belong. I made a blessed mic, all right? Slå bara den. Perfect. Fan, är det tidigare eller? Yep. Jävlar! Hallå? Nej, jag vill att han ska filma. Jag vill däremot ha någon tatuering av Emil. Ja, det får vi lösa. Vart ska du ha färg då? Får bli benet och så. Ja, för du ska inte ha en gadd av Emil om du inte har färg. En jättestor, jättefärgglad hamster. Emil Edge. Han är ingen dålig på att rita då. Nu ska jag in på normal och köpa en ansiktstvätt. Alltså, grejen är när man hamnar här inne. Om någon här ridde så är jag bara liksom lost här sen. Hej på er mina kära små grodängel. Jag har lämnat min kart på studion som ni såg där då. Och så var jag på normal och köpte en face gel wash och en setting spray. Så heter det. Tidigare i livet så har jag alltid velat köra på. Hur? Men ja. Tidigare i livet så ville jag alltid köra på matt finish och sådär. Men det är liksom det. Ah! Nu ska jag åka till fan. Nej, det ska jag inte göra. Men jag ska åka till. Nu ska jag åka till lager 154. Va? Jag ska åka till lager 157. Och så ska jag köpa ett par kortbyxor och ett par t-shirtar till Ian för att han har ju växt ur sina sommarkläder från förra året. Det börjar liksom bli dags. Oj då, och helst inte backa på tanter. Jag satt med när jag läser flashback-tråden. Den videon satte jag mig till 02.00 i natt för att jag skulle slippa jobba med den överhuvudtaget idag. Men ja, det visar sig att det måste jag nog göra ändå, för jag måste. Men det är inte så mycket kvar. Jag måste göra en thumbnail och jag måste göra ett sånt här litet trailer-klipp som jag brukar lägga ut på mina stories och sådär. I gotta cool down, stressad! Men så idag har jag i alla fall en hel dag för mig själv. Jag ska vara hemma och om solen ville titta fram lite, nu gör den där här mellan molnen ser jag, men om den ville titta fram ännu lite till ute på Hammarö så ska jag ligga och sola, pressa ska jag göra. Det finns en artist som är extremt vältalad om just nu. Oj, står jag lite i vägen, förlåt mig. Taylor Swift, det är ju, alltså hon är ju just nu världens största artist. Det är helt, alltså så. Och det är såhär, jag har lyssnat, hört liksom hennes låtar och säga jag älskade ju den här, var det hennes första singel eller? Den här Romeo och Juliet. You'll be the prince and I'll be the princess, it's a love. Love Story, så heter den. Den gillade jag som fan när den kom ut. Den kom ju ut typ när jag var typ 15 tror jag, eller något sånt där. Den är ju inte ny, den låten direkt. Oj, den är typ 15 år gammal den låten i så fall. Jesus, hur gammal är ens Taylor Swift? Hon kan ju inte varit gammal när den kom ut, för hon är väl inte så jävla mycket äldre än mig, eller? Den här låten med henne hur som helst. Bara det här beatet är så fruktansvärt bra. Den är så bra, den är så jävla bra. Det är inte många Taylor Swift-låtar jag ändå liksom blir så av. Men den där är, det, ja, den är fruktansvärt bra. Nu, hur som helst, ska vi gå in och köpa lite kläder. Här, t-shirt. 110. Alltså, jag brukar ju köpa Gucci och Louis Vuitton till min son annars. Men nu kände jag att jag var lite mer humble liksom. Jag köper på lager 157. Vad tycker ni om att jag gör mina vlogg? Alltså för att nu, senaste gången jag släppte en vlogg så var det liksom ingen musik. Typ inga effekter förutom lite inzoomningar ibland. Tycker ni att mina vloggar är bra så? För jag personligen när jag tittade igenom det, jag tyckte typ att den blev roligare nästan då. För det var så jävla rått. Tycker ni att jag ska fortsätta göra så? Eller är det bättre med effekter och inklippningar och allt vad det innebär. Alltså ändå så här, tre t-shirts, ett par badbrallor och två par shorts till Ian för 380 spänn. Lager 157 är fett bra. Att så här, man ska inte underskatta basic-kläder. Jag tycker att det är så jävla, det funkar.
lever jag fortfarande? Oklart. Alltid, när man lyssnar på musik högt så glömmer man alltid att sänka in när man går ut. Och så får man akut hjärtinfarkt när man råkar sätta på radion igen. Alltså jag började liksom sätta mig, jag trodde jag var klar med videon. Alltså flashback-videon, men det var tydligen några grejer jag fortfarande ville ändra med den. Oh, det finns en matlåda kvar! Tjuhu! Det var resten där, vi vill köpa en ny mat till dig då. Men missa det här vädret och tänen, det kommer jag missa om jag ska sitta och klippa klart det där då. Just nu. Så att jag tar en paus och jag har fortfarande inte ätit ett skit. Jag tar lite paus nu i klippandet, byter om till bikini. Jag går ut och sätter mig och äter och sen ska jag lägga mig och steka en liten stund. Det skulle vara så weird. Karl har vaknat. Han har fått sin snusdosa. Jag ska ta tag i den här disken här, tänkte jag. Men då verkar det som att vi ska gå och spela minigolf istället. Men det ska ju bli ganska så här halvdant väder idag. Alltså... Så vi först snurrar till Biltema, eller? Ja, upp mot Bergvik. Av klockar smultron vid vägens kant. Ja, ja, med herrarna i hagen. Det är alltid spännande när det är typ av musik som... I fjol fick jag höra den spela till bilen när Krille DJ. Vi letar efter typ stötdämpare, vibrationsdämpare till... Jag får säga diskmaskinen, tvättmaskinen. För den låter ju klang, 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 klang. Alltså den kommer gå sönder snart om man inte har såna. Vibrationsdämpare. Slut, står det dock. Perfekt. Nej. Den här är ju ännu mindre till och med. Ja, för att du plats med lika mycket i då. Så det men finns vi... jättesmå. Kolla, den här hade tagit noll plats. Ja, det hade den verkligen. Men det är vibration där. Du vet att jag hoppas att de gör det som vi vill att de ska göra, men jag tvivlar på det faktiskt. Här är den. Drömkameran. 8,5. Alltså det är inte... Alltså, kolla, jävlar! Det är den här sån... är ju mer... Den här är ju större då. Ja. Den här ger så jävla bra kvalitet på vloggar. Och det är en sån som jag är ute efter att ha till min kanal. Och det är en sån som de typ har till judisk kanal. Fast det här den är andra. Trean, vi har tvåan. Ja, så nästa kamera. Blir en sån. Så slipper ni den här kvaliteten, för jag vet att den är rätt, jag vet det. Jag måste dock äta upp det här för att jag ska gå in i en matbutik. Kan jag hjälpa dig? Det finns ju även sån pulver man kan hälla på glass. Ja, det smakar lakritsglass, alltså. Mm. Fast den gubben går inte, du ska bli med in. Ja, man går för att vänta att du väcker upp det här. Jag hjälper dig. Men var du tvungen att försöka det här, har du dubbfitta? Nu är det... Ej, alltså kan du köra bil eller? Kör en bil. Problemet är att det är ingen annan som gör fel, det är ju du. Ja, hela världen gör fel utom jag. Det är du som står i centret av kaoset. Ja. Där står Bente. Alltså Bente är mongo som ni vet. Hon är efterbliven är hon. Är vi mobbad? Av min egen kärlek. Jävlar, alltså. Det är lite psykopatvarning att kunna bita i glass då. Jag kan inte bita så i isglass, men sån här glass är ingen fara. Nej, mina tänder tar inte av det alls. Jag måste liksom här, här, här. Jag vet inte vad vill du ha för reaktion när någon säger du tar bara upp munnen. Och sen typ vänta på en reaktion. Vad ska vara då? Jag vet inte. Skratta eller något. Det är nog jag gjort. Hur håller du i glassen, människa? Så här håller du i glassen. Va? Vad är det? Så här gör du nu. Alltså kan du sluta? Istället för att bara göra så här. Kan jag få äta med en glass som jag vill? Istället för att göra så här. Så gör du så här. Tjena. Bangolf. Tjena, bangolf. Bangolf. Hej. Tjo. Ja, vi får väl se om det höser ner på oss. Alltså, i morse stod det att det skulle vara skifallsliknande regn. För jag vet att det stod att typ så här vid 4-5, då ska det liksom börja blixtra och dunda. Ja, jag vet. Då ska jag vara på sommarfest på förskolan. Idag? Alldeles för lös. Därifrån kan det vara lite...
Jag måste liksom få den. Oj! Två. Nu började ju störtregna där på golfen, men det höll inte i sig så himla länge. Så vi fortsatte. Jag kom då naturligtvis sist. Och Bera vann. Fan, det kom tvåan. Krill kom tre. Nu ska vi podda också om typ en timme. Ja. Jag tänkte att det inte skulle se ut som 30-11 tusen svåra år. Det här hornet här vet jag inte riktigt. Det kommer snart att bildas en civilisation på den. Någon håller på att bygga en stad i min panna. Alltså, pissen! Alltså, jag är så förbannat trött. Wow. Nej, jag är trött bara. Alltså, uh-huh. Inte trött på något, utan jag är bara trött fysiskt. Alltså, det här går ju inte. Vad gick du? 7. Ja, då har du ju haft sömn här då. Vad sa du? Då har du haft sommar någon så här. Men alltså, jag har inte behov av att gå upp mitt i natta. Fast 5 är under mitt i natta då. Fast jo, det är det. Utan att det är många människor runt om 5, tro mig. Det är fortfarande mitt i natten, jag skiter i hur många det är. Hur kan du ha mitt i natten klockan 5? Det är det väl. Det är klockan 6. Efter klockan, kvart i 6. När klockan är 6, då tycker jag att då börjar morgonen. Ja, precis. Då börjar ju folk på natten, alla de går upp på natten om de går upp i 5. Är Burf inte med han? Nej, jag vet, han var för trött och skulle äta. Åh, så dina kamerorna. Hårunge, svett, kuk i arslet. Oj. Han är i bilen då. Det tar vi som nej. Nej, tror jag. Ja. Men klarar vi oss inte på dem vi har då? Nej, har väl... och vi har ju en bil utanför. Ja. Ska vi åka och hämta? Ja, men jag har det kan vi göra. Kuk. Har du en bil Nikola hemma eller? Ja, vi är inne och slänger ner den. Ja. Du kan i munnen på mig varje dag. Hon säger att inga konstigheter, vi ska höra, så jag fick pris hit och dit, vi bokar idag. Så får jag en DM i morse där hon säger att vi inte får filma. Då lär vi nog köra yoga då. Ja. Nej, vet vad, då skiter vi i det. Tänkte jag, vad fan gör vi då? Vad kan man göra som vi inte behöver boka tid för? Vi drar och kör minigolf. Det blev ganska sent igår, vi kom hem ganska sent igår från podden. Och jag kände väl att... det fanns inte så mycket mer att dokumentera. Nu ska jag tanka bilen och så ska jag åka ut i Chile nu och promenera. Innan jag åker något så måste jag svara på ett mejl här, för att det var kort intervju med Influence. Influence.se. De ville ha en intervju angående det här med OnlyFans. Alltså, ska jag svara lite på frågor här då. Det blev en vlogg liksom uppdelad i typ 3 olika dagar här nu. Det var inte meningen riktigt, men jag tänker att that horse, he shitted. Det är någonting med typ så här djur när de bajsar och typ djurs könsorgan. Alltså, jag såg en häst brunsta en gång. Det var traumatiskt. Alltså nej. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ja, men jag känner som att ni glömmer inte att följa mig på Instagram, Snapchat och TikTok. Och glöm inte heller att bli medlemmar ifall ni vill se mina videos tidigare. Och utan annonser. Så ses vi och hörs snart igen. Hej då, ses jag för varje gång att...